ska höra här med en av upphovsmännen bakom det här spektaklet, Albin Larsson. Hur det känns så här precis de skälvande minuterna innan start? Står jag lite i uppvärmning här? Ja, jag vet inte vad man ska säga. Så mycket bättre än så här tror jag inte vi kan få det alltså. Eller hur? Alltså blir det inte svensk rekord ikväll, då kommer det där rekordet aldrig att slås tror jag. Det är lite hedersgrej där för den gode Elmar Smagg Ola Larsson, jag hoppas jag, Engholm. Eller hur? Ja, alltså han har ju all press på sig. Eller hur? Faktiskt. Alltså misslyckas han nu idag, då vet jag inte. Då tror jag han får gå under jorden ett tag. Det kan bli svårt att hantera känslomässigt efteråt. Sen finns det ju rent kapitalistiska intressen i det här också i form av prispengar, går rykten om. Ja. Det gör ju inte saker lättare kan man säga. Nej, det ska vara med, vi ska vara med Jim nu vad han säger. Vad tycker du? Efter vi har avvärjt en smärre katastrof också kan vi ju rapportera. Vi kan återkomma till det. Känns det bra? Ja, det tycker jag. Jag har stor press på mig som har ju. Hur många meter ska du ha då? 600 bara, tyvärr. Mer kanske jag tror inte orkar i denna hiskliga fart. Jag tror du kommer 150 meter. Ja, vi får se. Jag har haft ebola också så vi får se. Jag skulle bara tillägga att om Elmar skulle ta rekordet så kommer hans Magnus uppgå till en ny nivå. Vilket är det som hela svenska civilisationen borde frukta tycker jag. Jag tror faktiskt Sverige väntar på att smagnesen ska öka i omfång och intensitet. Det kommer bli obehagligt att se. Ja, vi återkommer alldeles strax. Det är ju faktiskt en av, kan man säga, initierarna av det här. Hur känns det i bena? Ja, men det känns bra. Jag tror loppet mer är en formalitet. Jag har ju redan rekordet så att säga. Ja, det är underbart. Det är precis sådana uttalanden vi vill ha. Det ger ju den vad kan man säga? Smagnes. Den är av Smagnes som vi verkligen längtar efter. Nej, men det här blir bra. Det är perfekta förutsättningar. Ja, det måste man faktiskt säga, helt seriöst. Det blåser nästan ingenting. Banorna är uppvärmda och färdigborstade och hararna är på plats. Nej, det är inte sina ursäkter. Lycka till, säger jag så länge. Framförallt så är det väl Elmar Engholm som har utlovat att göra en attack på det svenska rekordet. Men vi har flera kvalificerade löpare med i startfältet. Albin Rahlsson och givetvis också Staffan Otto, Albin, Linus, Staffan, John, Fredrik, Björn och sen längst ut Viktor. Felix, jag står omedelbart till höger om John, tack. Tack så mycket för det. Skrik varmt till här. Vi kommer att läsa rulltid här. 60, 61, 62, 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
linjen. Och där har vi löparna iväg. Och då tror vi att det är John och Viktor som ska sköta farthållningen de första varven. Vi ser att det är John Kingstedt som är uppe i täten i sina förskräckligt fula amerikanska byxor som är lätta att känna igen. Följs av klubbkamraten Viktor Hedin och sen har vi ju Elmar där på andra platsen, förlåt, på tredje platsen. Då killarna på väg upp och då ska vi se, det går kanske, ja, ganska precis 46 på 300 meter. Det är ju viktigt att hitta tempo som är lagom fort. Det får inte gå för fort, men det får inte heller gå för långsamt. För att det är svårt att ta igen förlorad mark, så att säga. Första varvet efter cirka 63 sekunder. Lite över schemat skulle jag vilja säga. Sen har vi har fått en klunga där av Viktor Elmar. Vi har Staffan Ek och vi har Albin Olavsson, inte helt oväntat. De tre starkaste löparna. Sen har vi just nu då på, får vi säga, fjärde plats. Kristoffer Ljung som följs av... är det Fredrik Inborg som ligger där och borrar? Och vi har Linus och Björn med där också. Ganska bra 200, 31 på den. 31 på första, på den 200. Upp till 600 meter.
Då ser vi att det första haren har gått av och då är det Victor Hedin som ska sköta farthållningen nu. Upp mot 700 meter, nu blir det spännande att se, för nu har vi kommit in i det här kritiska skedet i loppen. Där det är väldigt, väldigt viktigt att hålla tempot uppe. Och vi ser att det går nog ganska bra i bra fart. Albin får lite problem att hänga med. Men lätt följer Elmar som är nästan lite otålig där bakom Victor. Ser väldigt, väldigt stark ut. Upp emot 800 meter efter cirka 2.07. Det går lite för långsamt i loppet just nu. Men det är kanske så att Elmar har krafter för att öka tempot. Följs i alla fall väldigt lätt av Staffan Ek och Albin en liten bit därefter. Kristoffer Jung fortfarande och sen så anför Fredrik Grimborg klungan därefter. Ser att Otto Kingstedt får lite svårt att följa nu efter 800 meter. Men Yasin kanske anar faran och försöker gå upp och täppa till där nu. Det blir en liten lucka mellan Filip Segerberg och Otto Kingstedt. Uppe mot 1000 meter. Och nu ser vi att haran nummer två har gått av. Och då är det Elmar och det är Staffan Ek som ska göra det här jobbet in mot mål. Elmar som ser väldigt stark ut där framme och Staffan får jobba för att hålla kontakten. Ser vi att Albin har fått en liten notasen där, men tappar inte speciellt mycket utan håller sitt tempo där uppe. Upp mot 1200 meter med två varv kvar. Passerar efter cirka 3.12. 3.12 efter 1200 meter. Sen Albin är ungefär vid 3.16 vid 1200 meter. Och då gäller det att de här killarna jobbar nu de två återstående varven. Uppe för varvning med två varv kvar har vi också Kristoffer Jung. Passerar därefter cirka 3.27. Och så ser vi det att vi har Fredrik Inborg och vi har den andra Örebro-löparen Linus Rostad. Och sen har vi Yasin och vi har Otto. Och då ser vi att Yasin har gått om Otto Kingstedt och försöker nu jobba sin kapp. Och Otto kämpar sin tur för att behålla kontakten med Yasin som gjorde ett väldigt fint lopp på stadion här i veckan och satte personligen rekord med 4.16. Och nu är det spännande mina damer och herrar. Vi har nu bara 500 meter kvar. Vi har passering efter 3.58, 3.59 på 500 meter. Och då ser vi att Staffan Ek utmanar Elmar Engholm. Och det kommer bli en rafflande finish mot mål. Staffan som går upp och kanske vill hjälpa Elmar att öka tempo på det sista varvet som går ut efter 4.14. Och då ser vi att det blir en markant fartökning från Staffan Ek. Så följs av Elmar. Elmar kämpar för att bibehålla kontakten. Albin ut på sista varvet efter 3.23, 4.23. Och Staffan som faktiskt fortsätter att öka tempo, men Elmar biter sig fast. Snart tokringning för Kristoffer Jung som har gjort ett fantastiskt fint lopp där i sin ensamhet. Ut på sista varvet efter cirka 4.38. Sen följs han av Linus Rosdahl. Och sen har Filip Segerberg och Fredrik Grimborg. Yasin. Och sen har vi Otto Kingstedt som har tappat lite grann. Och försöker nu att öka upp på sista varvet. Och då ska vi se. Då ser vi att det händer saker till den sista kurvan. Det är Staffan Ek som har gått ifrån med 100 meter kvar. Och det kommer bli Staffan Ek som tar hem. Här Anders Open 2K 2011. Staffan Ek. Och då ser vi att Elmar Engholm kämpar nu för att hålla tempot upp in mot mål. Vi kommer inte få ett svenskt rekord. Vi kommer få en väldigt, väldigt bra tid. Staffan Ek på mål in efter cirka 5.15. Och Elmar Engholm lite avstannande uppgivet efter 5.19. En liten bit ifrån det svenska rekordet. Albin Larsson, en stark avslutning på väg mot mål. Får applåder av deltagarna här, ungefär 5.30. Sen har vi Kristoffer Jung kvar med 200 meter kvar. Kristoffer som har gjort ett jättefint lopp där bakom. En lite otacksamt läge, har fått göra jobbet alldeles själv. Då ser vi att Otto Pinsen faktiskt har gått om Yasin på sista varvet. Och faktiskt ökat tempo. Ska vi se om Otto orkar ta sig under 6 minuter. Linus och Filip har god marginal på 6 minuters vallen. Även så Fredrik. Men Otto får nog tyvärr se sig en bit ovanför 6 minuters varvet. Då har vi samtliga deltagare i mål. Det blev ett rafflande lopp. Ett otroligt fint lopp vill jag påstå. Och jag tycker inte deltagarna ska vara så besvikna.